Då sätter vi igång här med första gästen. Kom upp på scen, Olle Tholén. Var är du? Där är du. Och då ska du sitta där. Ja. Och där. Och då kan jag säga, jag ska också sätta mig, men jag ska berätta då att som väldigt filmintresserad här i det var ju den här staden som fostrade mig att liksom gå på bio en gång i tiden. Harlekinen, konstmuseet förstås, men också alla de här singelbiograferna som jag är mycket äldre än vad jag ser ut. kan jag ju säga. Så att jag har varit på singelbiograferna och det bästa av allt var när jag fick komma upp i maskinrummet till en maskinist på Aveny mitt emot gamla spiralen. Helt fantastiskt. Det var en magisk upplevelse. Kanske var just i det där maskinrummet som jag liksom bad en stilla bön att jag skulle få jobba med film. Men aldrig under de här åren jag bodde i Norrköping fick jag träffa någon regissör eller producent eller skådespelare. De kom aldrig till Norrköping. Filmerna kom men inte de som hade gjort de här filmerna, och det tyckte jag liksom, jag var så sugen på den där liksom om själva processen väldigt tidigt. Och sen en dag i maj eller juni när jag kom hem från Cannes filmfestival så ligger röda mattan ute på gamla Rostugatan och det är galapremiär på Den blomstertid nu kommer som Crazy Pictures hade gjort. Och jag fick nästan tårar i ögonen för det var så stort. Tänk att min gamla hemstad liksom gör någonting så här för filmen. Det är jättefint och så stort. Och på den vägen är det. Mm. för nu gav ni inte upp heller, utan nu är ni inne på film 2 här. UFO Sweden. Och då ska vi liksom prata främst om hur det är att vara sån här location scout. För du är ju både location scout men också producent. Då. Mm. Men varför tycker du att det är så kul att leta platser? Alltså, det är ju verkligen på ett sätt att leta plats är väl det roligaste och minst. Jag satt och tänkte på det innan, att när man letar efter en plats, vi gör det väldigt tidigt, redan när man gör manuset, så blir platsen blir den första kontakten man får med själva filmen man sen ska göra. Mm. Först är det bara en massa ord och tankar, fragment, och sen börjar man se filmen ta form, och då är ju platsen det första man kommer i kontakt med. Och därför tycker jag att det är väldigt kul att kombinera och göra just platsletandet men samtidigt hålla på med allt det andra i filmskapandet. Och sen är det väldigt kul att åka bil mycket. Jag gillar att köra bil. Jag dricker mycket kaffe, jag pratar mycket telefon samtidigt och så börjar jag dagen med att göra en lång lista och så bara sitter jag och kör och letar och fotar. Jag tycker det är väldigt härligt. Och telefonen funkar då? Jag tänker, ja, det funkar. Det är så mycket radioskott. Men ja. jag har så sunkit. Ja, nej, men och sen är det, man träffar väldigt mycket spännande människor. Det öppnas dörrar som man annars inte hade haft någon anledning att få öppna och gå in i. Och jag har gjort mycket av det här tillsammans med en tjej som heter Stina som sitter där också. Och jag tror att hon också tycker det är kul. Eller hur, Stina? Ja, det är kul. Bra svar. Nej, men det är väldigt kul och det i början är det också väldigt ostressigt. För vi börjar som sagt väldigt tidigt. Sen blir det väldigt stressigt. Men det finns någonting väldigt kreativt med att få sätta de första liksom, färgerna på tavlan med platserna. Men nu är det stressiga slut då med själva liksom, inspelningen, för nu är inspelningen avklarad. Mm. Och hur har det gått då? Nej, men det har gått bra. Vi har 2 dagar kvar på måndag, tisdag nästa vecka då. Sen har vi slutfest på onsdag och sen så kommer vi ha ungefär 9 extra dagar som ligger lite utspritt i vår kan man säga. Och det har gått jättebra. Vi har filmat från sista augusti och vi har filmat väldigt mycket natt. Det har slitit tror jag på allihop att komma hem klockan 6 på morgonen. Vi har varit ett ganska stort team för oss sett. Vi är väl, vi får fråga Tove, hur många är vi varje dag? Tove är vår chef här. 50 stycken. Ja, 50 stycken. Oj. Som rör oss runt här. Så att det har varit lite större än sist. Och de 50, kommer de från, har ni plockat dem från hela landet eller kommer de många härifrån? Kanske 60% importerat, 40% lokalt. Något sånt. Ja.
Ja, 50-50 kanske. Nu är vi jättenyfikna och nu ska vi tydligen få se ett litet klipp här från liksom behind the scenes. Är det första gången som du visar? Ja, nej, men det här var egentligen inte tänkt att visas, men igår när jag satt och bara skulle plocka ut lite bilder, här ser ni lite från inspelningen, då så snubblade jag över det här klippet, för det finns ett annat bolag som heter Lavette Film, Pelle där. Han har varit ute och bara fångat lite. Nu har det väldigt mycket fokus på bilkrockar. Men den här snutten är en och en halv minut och bara liksom något som rör på sig. Och så la jag en låt på det bara. Så får vi se. Men det ger kanske en glimt av vad det är vi har filmat för något. Underbart, vilket privilegium. Tack. Ja, nu tittar vi. Någonting. Jag tillhör ju den generation som är jätteförtjust i biljakt, så jag har absolut inga problem. Får gärna vara hur många som helst. Ja, men då känns också som att det, jag vet inte hur mycket ni kommer fixa digitalt sen, men det är ju lär vi få se. Ja, det kommer bli mycket. Eller inte. Ja, det är lite blandat. Men jag kommer ihåg att jag läste i Norrköpings tidningar om den här, det var en helsida om just den här i Dalsbacken då, förmodligen ganska underutnyttjad brant backe. Ja. Om man tänker på alla branta backar man har använt i San Francisco. Då, att, hur tänkte du där? Jag måste också säga en grej, att det var en sån där som gjorde att jag tror jag fick 30 körlektioner istället för 20. För jag misslyckas alltid i den där start i backe. Dragläget. Ja, just det. Har du gjort, var det där man gjorde den? Ja. Men berätta, hur du fastnade för den backen? Nej, men vi skulle sätta upp en biljakt i City, Norrköping, på platser som kändes ganska utmärkande för Norrköping. Och då så gjorde vi utgår från Södra promenaden. Och som ni såg där, Halvarsglass kör vi rakt igenom. Och sen är det lite skoj och lek där på den delen av Norrköping. Och sen så rör vi oss ner på Dalsgatan för att det kändes som att man liksom åkte ner i stan. Och sen så åker vi upp i ett parkeringshus och så fortsätter biljakten där. Alla som bor i stan kommer känna att det där stämmer inte, för att man svänger höger och så kommer man till en plats som ligger till vänster egentligen, men det skiter vi. Det var något, det är väldigt fint med den backen, för det blir djupa bilder, det blir inte bara platt, utan man får liksom det ser nästan ut som att den Diärskolan som är där uppe, det ser ut som Vita huset. Det blir så här konstigt på. Ja, men det blev coolt. Sen så höll de på med massa vägarbeten där just då, så vi hade lite otur. Men det blev bra. Och hur gick det rent praktiskt till för att få de här tillstånden att få göra, stänga av liksom delar av Norrköping? Vem gick ni till? Ja, men det är ju olika delar. Man söker polistillstånd och man pratar med alla berörda som bor i alla lägenheter och informera tidigt, för att det är en sak att filma på en plats där man bara vill ha tillåtelse, men i det här läget det var också förenat med livsfara, för att vi ska köra bilar väldigt fort 2 meter från en port, och då behöver alla i huset veta om det, så att det blir ju en mycket större vikt av att informera precis överallt. Och sen den natten när man väl kör så är det ju väldigt mycket vakter och avspärrningar och så väldigt ett ganska stort arrangemang. Ja, när det är och sen dessa, vad heter de, kickboards eller vad heter det när man åker, voj, kommer jättefort och som kan ta sig igenom vilken avspärrning som helst, och de passar inte riktigt heller, för filmen utspelar sig 96 så att det var vojförbud. Nej, men det var bökigt, men det blir coolt i filmen.
fick ni höra lite då bakom kulisserna om SOS Alarm, om de, om de hade något standardsvar när oroliga lägenhetsinnehavare? Nej, men jag pratade med chefsredaktören på NT och han sa att de blev uppringda jättemycket de nätterna. Visste jag inte om, av folk som sa att det hände olyckor hela tiden. Till slut fick de säga att det är ingen olycka. För de, det tyckte jag var kul. Så de blev uppringda. Och jag tänkte just på den här helsidan, men det kanske var mycket fler sidor också, men det är ett stickspår här med medierna. Jag tycker att ni verkar jobba då som presschef, så tycker jag att ni syns väldigt mycket i medierna då, vilket ju då gagnar när filmen väl har sin premiär. Har ni någon medveten strategi kring det här, liksom? Och kanske just vad det kommer till de här inspelningsplatserna också, till typ lokal? Ja, media, så har vi två olika, tre strategier. En lokalt här i Östergötland, en annan i Sverige och en i världen. Så att det finns tre planer som vi sätter upp tidigt och sen bara följer vi dem egentligen. Mm. Och bjuder in press vid fyra tillfällen, lokal press då och sen även nationell press. Men när man väl kör det så stressigt, så då är det skönt att ha bokat in det där innan. Så det brukar vara ganska tidigt man hör av sig och säger ni får jättegärna komma och besöka oss den dagen och så vidare. Men sen hittar de på en massa grejer, då dyker upp och ställer frågor också, och det är jättekul också. Ja. Har det varit jobbigt ibland eller kontroversiellt? Eller? Nej. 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 Är det någonting du rekommenderar till jättemycket filmare här? Absolut, det är ju så lätt. Alltså, det är inte svårare än att skriva ett mejl och säga kom hit eller bara ringa. Det är otroligt lätt. Mm. Så det rekommenderar alla att göra. Det tror jag att det skulle vara kul om det syntes ännu mer när allt görs i stan. Liksom. Så jag tänkte på, är det fler som har jobbat som location scouts eller lokalletare? En, två, det är inte så många. Men har du något liksom gott tips? Vad ska man tänka på när man letar? Alltså det är ju liksom, först och främst handlar det om att hitta rätt plats. Det kreativa. Jag gjorde en lista här. 10 punkter. Som jag, alltså när man letar så, dels så åker man ju runt och så, jag är ganska enkelspårig så när jag sitter och letar och tänker så är det en plats i taget, så först letar man efter högersvängar med en snygg grej på sidan och så letar man och så tittar man inte på att två dagar senare så letar man efter ett hus som kanske stod precis där, men första dagen var jag så inriktad på att bara leta efter andra. Så nu har kommit upp en bild här också. Vi letar ju, vi utgår ju från Norrköping alltid när vi letar. Och sen så handlar det om att prioritera, för jag har gjort 3 cirklar på den här bilden. Och den cirkeln som är i mitten är typ vid vårt kontor. Då är det ju väldigt kort restid till inspelningen. För det är någonting, inte minst nu i våra nya film, att vi är väldigt rädda om vår tid vi får filma. Med och har teamet tillgängligt, så att man vill inte slösa filmtid på att sitta och resa i onödan. I förra filmen filmade vi jättemycket i Vånga, som ligger nästan utanför den yttre cirkeln där, i Resta står det där, vi var borta vid Roxen och filmade. Vi var ibland 45-50 minuters restid. Och så var vi längst ute vid Vikbolandet också. Men den här gången har vi satt lite den här ringen som gräns för hur långt det egentligen får vara. Helst ska det vara innanför den andra. Så när man letar så börjar man så nära som möjligt och så rör man sig längre och längre ut. För att inte slösa filmtid i bilen. Var det ett gemensamt beslut eller var det du som tog det? Eller? Nej, men det, naturligt så blir det så. För, ja, men lite också utifrån att vi vill prioritera filmtid den här gången. Så det är ett beslut vi har tagit ihop. Mm. Och sen när man tittar då, så först vill man ju veta att det är rätt rent kreativt. Att det är där man letar efter. Och det kan vara lite lurigt att veta. För när man står på en plats så kan man också förälska sig i platsen. Hur den känns att vara på. Speciellt när man letar efter skog och sånt. För att man kommer till ett ställe där det är tyst och det är härligt. Och så bara, det här är en jättebra plats, men det är inte jättesnyggt i kameran. Så det där måste man lära sig att se skillnad på, eller om man hittar ett snyggt hus och så vidare. Så det ska ju såklart vara rätt för filmen. Man ska tänka på restid och sen vad det kommer kosta att göra det här jobbet på det här stället. För att ibland så kanske det kostar ganska mycket att hyra ett ställe, men det är väldigt klart, så man slipper bygga så mycket. Och ibland så gör man helt tvärtom, man tar ett gratis ställe och bygger upp allting så det blir jättedyrt. Och ibland tvingas man göra både och. Men sen måste man också tänka på att när man ska till ett ställe så ska det också rymma 60-70 personer, ska kunna vara där under flera dagar. Man ska kunna ha någonstans att äta, det ska stå toaletter uppställda, det ska gå och parkera 40 bilar. Och det är lätt att glömma när man sitter där själv en maj eftermiddag och dricker kaffe och åker bil och letar efter snygga skogsgläntor, att det ska också kunna gå och trycka in hela filminspelningen här.
Så det är någonting man måste ha med sig. Och sen så måste man tänka på att det finns el på platsen. Finns det inte, där måste man köra dit generatorer. Generatorer låter ganska mycket, så då får man också väga det mot varann. Ljudet måste man tänka på. Ligger det nära E4:an så måste det vara väldigt bra, för att med allt det innebär att inte kunna ta upp ljud på plats. Så det är en viktig sak. Och sen så är det också viktigt att tänka på, jag har 10 punkter, så jag är på punkt nummer 7 nu. Ja, det är jättespännande. Punkt nummer 7 är att det ska också vara ganska lätt att preppa på platsen. När man jobbar med film så vill man ju ofta kanske ha några dagar innan att förbereda. Och då är det väldigt positivt om man kan få tillgängligt, att platsen är tillgänglig mer än den dagen man filmar. Gärna att den är tillgänglig lång tid innan, flera månader, så att man kan börja myspilla lite när man får luckor liksom. Och sen vissa platser kräver också att det finns ett arrangemang runt med vakter och så vidare. Om man vill lämna saker kvar över natt så kanske det på vissa ställen är lite busigt, och då måste man ha mycket vakter. Och ibland är det på ställen där man känner att ja, men här kan vi lämna det. Också en sak att tänka på. Sen måste man tänka på tillstånd. Och sen sista punkten som jag har skrivit upp här. Det är, man utgår mycket från sitt kontaktnät. Och så måste man överväga, kan jag eventuellt bränna den här kontakten om vi gör bort oss? Så det är också något man måste tänka på. Och jag kommer bli lite mer restriktiv nu efter den här filmen. Ja, men ibland kanske det inte är jättesmart att spela in hemma hos mormor och morfar. Nej. I vardagsrummet. Oj, när parketten blir repig. Oh. Ja, det var det inte i den här filmen. Det var ett exempel från en annan film. Men det kan vara lätt så. Ja, men det är intressant det du säger, för jag jobbar i många år på Hallwylska museet, och jag vet inte hur många anbud vi fick för att folk ville liksom spela in det, för det är en sån obevarad miljö av riktig aristokrati från sena 1800-talet. Men då sa ju museet ofta nej, för de var så rädda när liksom det här bullriga filmteamet kommer in med... Ja, jag skulle aldrig låta ett filmteam komma hem till mig. Alltså. Aldrig. Men ni har ju en egen studio också, berättar du här också, som ni då och då använder. Vi konstaterar att den är 100 kvadratmeter större än filmhusets största. Mm. Den är på 700 kvadratmeter. Och när liksom använder ni den då? Ja, alltså det finns ju... Nu har vi ju inte... Ja, jag har en bild här. Om vi kan klicka fram. Ja. Här är en bild därifrån. I våran film då, så den handlar om en UFO-förening, och här är en bild när de åker ute på ett fält. Men det var ganska, det är ofta så att man får dela upp det. Då ville vi vara ute på ett fält, de kör den här minibussen fort mellan höbalar och kraschar in i grejer och så här. Men då kunde vi inte ta skådespelarna och kasta in i den bussen, för det vore för riskfyllt att ha dem på plats. Och man vill inte ha skådespelare på plats i onödan av flera anledningar. Så att då blir det lätt att man tar de exteriöra bilderna ute på plats. Ja. Då filmar vi Vånga på ett fält där. Och sen så filmar man i studio där som är interiört i bilen. Och så försöker man matcha det där så gott det går. Och då är det en typisk grej som vi gör i studio. Så att vi filmade för 2 veckor sedan alla interiörer i alla bilar i filmen. Och då bara byter man bil och sen så ljussätter man och matchar med det man har gjort utomhus. Och då är det bra att ha en studio. Sen har vi också byggt upp vissa inomhusmiljöer. Vi kommer göra ännu mera i vinter då, som är till filmen i studio. Studio är otroligt kontrollerat. Ja, och det är ju härligt. Ja, vad skönt. Vi pratar just om... Vi måste ju självklart nämna Ingmar Bergman en sån här dag. Ja, det är viktigt. Och då pratar vi om att... Men det var också Harriet Andersson som sa att Ingmar Bergman hatar exteriörer och legampar. Ja. Att vara ute på exteriörer, och så konstaterar vi då i att i förra film så var det så otroligt många exteriörer. Mm. Men vad som också var gemensamt, det var att ni båda byggde upp en kyrka. Han i Nattvardsgästerna och ni i Kvarsebo kyrka då i Skala. Ja, det var 1-1. 1-1, ja. Det var I ett kärnkraftverk som är nedlagt, som ligger vid Arkösund. Så vi byggde i pannrummet där, så byggde vi upp kyrkan. Det var ambitiöst. Maffigt. Ja, alltså jag har många fler frågor, men nu är det faktiskt publiken som får komma in här då. Då ska vi se om vi har någon publikfråga. Nej. Nu ser jag att bilderna rullar på här i bakgrunden. Ja, jag vet inte om någon pratar vi om dem. Då kör vi som en sån här gammal diabilds. Ja, jag vet inte vad det hände med den där. Där har vi en spårvagn. Ja. Och filmen skulle utspela sig 96, sa du va? Ja, exakt. 1996. Ja. Det ser vi på bilarna. Ja. Och det här är vi här? Det här är på högst upp på Trosselligatan, tror jag. Åt det hållet.
Och här var ett exempel på när man kanske inte letar efter den snyggaste platsen i stan, utan vi behövde hitta en plats där spårvagnsspåret inte användes så frekvent. Och vi kunde få dit en gammal spårvagn och det var en korsning. Och det var bara den här platsen som fanns då. Spårvagn, korsning, gå och stänga av. Och då blev det här. Och då får man fixa det. Härligt. Och göra ett så att det ser ut också som att det är ett stoppljus där och så vidare. Ah, så att i filmen är det en bil som har krockat med en spårvagn. Så ibland så får man liksom angripa det från det hållet. Då är det ingen idé att åka och leta snygga korsningar, för det spelar ingen roll, för korsningen ska ha ett spårvagnspår. Hade du ytterligare någon bild? Jag har fler bilder här. Aha. Här är ett exempel på en plats som vi hittade som jag alltid har velat ha med i en film, men aldrig fått. Det är nere i hamnen, här ligger ett sjunket gammalt skepp. Aha. Massa båtvrak och sen en cool gammal sån här lyftkran. Men vi skulle i filmen ha en skrot som vi är väldigt mycket. Vi filmar en hel vecka där. Så om vi går framåt så ser man hur det blev sen i filmen. Då dressar vi där ganska mycket och ställer dit en massa saker. Allt syns inte här på bild, men det här är väl en typisk sån plats som blir ganska viktig i filmen. Vi filmar många dagar. Det är värt att det får kosta lite. Och man dressar den ganska mycket så att den... Först så letade jag efter en skrot som låg snyggt, men inser att skrotar ligger inte snyggt. Nej. Aldrig. De ligger undangömt. Då får man hitta en snygg plats istället och skapa skroten där. Så det är också ett klassiskt så här sätt att göra på. Ska du säga någonting om casten också? För det är vi gärna. Det är ju då Jesper Bergselius som spelar pappan i vår förra film, som man ser där med den ljusa skjortan. Och sen så är det Håkan som spelar en föreningsmedlem som också är från Norrköping. Och sen har vi Ines som är huvudrollen, som går och håller upp händerna där med rutig skjorta. Ja. Och där uppe är hon ju också. Och håller i de där grejerna. Ja, kul. Hade vi några mer bilder där också? Oh, här är en bild från Ivånga. Stinas barndomshem syns där borta. Det tycker hon är viktigt att jag säger. Och ditt barndomshem, du råkar ju komma. Ja, det ligger också bakom träden, bakom hennes. Det är lite gulligt. Ja. Vi gick på dagis ihop. Ni gick på dagis ihop? Mm. Ja, vad fint. Man ska vårda sina kontakter. Ja, det är viktigt. Ända från början. Nej, men så det här är så här fin kväll. Och vi ska filma ute på det här fältet. Och den här platsen uppkom ju genom att vi behöver ha en plats där vi får tillåtelse att filma. Just och köra runt med en bil. Och ställa ut höbalar och sådär. Och det behöver också vara snyggt. Så då är det bara att leta. Och det slutar med att det blev på en mark som Stinas föräldrar äger. Åh, vad fint och praktiskt. Allt. Och inga skador på det. En annan plats här är på vårt kontor. Ett sånt ställe som vi också kan gräma oss lite att vi inte har filmat så mycket på. Så då föreslog jag tidigt att vi lägger en av filmens introscener på industriområdet där vi har kontoret, så att vi får ha med den någon gång. För jag tycker att det är ett väldigt coolt industriområde. Nu är det så att Jönssonligan filmar ju sin introsekvens på det här området, men det är ju vårt område. Så att det är ju de som härmar oss. Ja, vi ska prata med några som har jobbat med Jönssonligan här tidigare. Ja. Ja, men då... Jag tror det finns lite tidigare också. Tog ett exempel bara, om du går tillbaks lite där, Anders. Här, en till tillbaks. Förlåt, åttanrollet. Lilla Älvsjö. Där. Det här är från Blomstertid som vi hade en lada som vi tyckte väldigt mycket om. Som är egentligen den enda platsen som vi återanvänder. Så att nästa bild är då från den här filmen. Så det är samma plats, men i den första så gestaltas den mer som en så här romantisk... om en lada kan vara romantisk så var den där. Och här är den mer lite mystisk. Ja, vi vet ju, Magdalena Andersson, vår förra finansminister, pratade ju så mycket om lador. Ja, just vi ska fylla ladorna. Tömma ladorna skulle vi göra. Men ni fyller dem med annat. Ja, vi fyller dem med. Och vi ska vara glada att ladorna som får många är ju väldigt i behov av upprustning. Då, ja, så den här är lite gammal kan man säga. Då fick ladorna avsluta diskussionen. För nu är det slut med din programpunkt. Vi kunde prata hur länge som helst, men programmet ser ut så. Jag är otroligt glad. Eller vi är så glada att du ville vara med här och dela med dig av de här erfarenheterna. Och vi känner oss väldigt privilegierade som fick se det här idag. Kul. Tack så mycket, Olle. Tack.